Hej allihopa, det var Susanne här igen och välkomna till min YouTube-kanal. Är ni nya här? Hej, jag heter Susanne. Jag gör lite olika sorters videos, bland annat adventskalender-unboxings, även andra sorts unboxings, hauls, vloggar, pysselvideos, sångvideos, testarvideos, empties, sminkvideos med mera. Så låter det intressant så får ni jättegärna prenumerera på min kanal så skulle jag bli jätteglad. Och det här är en ny vlogg. Välkomna till en ny vlogg. Idag är det fredag den 2 juni. Och antingen kommer den här vloggen upp på tisdag nästa vecka eller torsdag nästa vecka. Jag vet inte vilken av de dagarna den kommer upp. Jag har inte bestämt igen. Men i alla fall någon av de dagarna såklart då. Eftersom jag lägger bara upp 2 dagar i veckan här på YouTube. På fredagar brukar jag vanligtvis gå upp från 10. Så då har jag ändå lite sommaren om jag inte ska till frisören eller ha något möte eller något sånt där, då brukar jag oftast bli tvungen att gå upp tidigare. Men annars, om det jag bara liksom ska vara hemma så är det den tiden jag går upp. Och på fredagar brukar min personal komma bland annat klockan 1 på eftermiddagen. Och då gör de här en timme. Då hjälper de mig bland annat med att gå med plast och sånt där till återvinningen. Hjälp mig med disken och sen den tid som är kvar brukar vi spela lite spel om jag orkar och sådär. Så att det är väldigt roligt att kunna liksom göra både lite nytta och nöje med dem. Så att det inte bara blir massa nytta hela tiden. Det är viktigt att man har roligt också. Så i den här vloggen kommer ni få se en annan personal. Jag har ju visat i alla fall 2 av personalen från min grupp. Och Annika såklart, min person då. Henne ser ni ju mest. För det är ju henne jag är med mest, om man säger så. Och sen har ni ju sett Ahmad en gång, vet jag. En har följt med mig en gång på läkarbesök, tror jag det var, för ett tag sedan. Men idag är det en personal som heter Hinda som kommer och hjälper mig. Hon är jättesnäll. Och jag frågade henne när hon var här och hjälpte mig i tisdags om hon tyckte det var okej att bli filmad. Hon bara, absolut, det går bra. Om det är för YouTube så går det bra. Jag bara, ja, det är för YouTube. Hon bara, ja, men det går bra. Jag bara, vad bra. För det är viktigt att man frågar först människor som man känner om det är okej att filma dem eller fota dem. För att det är inte alla som vill det. Så att de har rätt att förvälja det själva. Och just nu har jag precis gjort mig klar för dagen då. Och klockan är just nu snart 11:45 på förmiddagen. Och jag ska inte göra jättemycket just nu tills personalen kommer vid 1, utan jag tänkte sätta mig vid datorn och kolla bara lite på YouTube-videor fram tills personalen kommer. Och sen efter det så brukar jag oftast äta lunch direkt efter de har varit här då på fredagen. Och sen efter lunchen brukar jag gå in i duschen. Så vi får se om jag orkar det idag. Jag blir väldigt trött av den här pollen och det just nu. Kämpar jag väldigt mycket med både träd och gräspollen och det triggar ibland också igång min astma, inte alltid men ibland, och det blir väldigt jobbigt då. Och sen så har jag lite problem även med min hudsjukdom, psoriasis, den kliar väldigt mycket. Jag har det på huvudet här i hårbotten. Så att mår inte toppen just nu, men det är ju så ibland att man mår inte alltid bra, men man mår inte heller alltid dåligt heller. Så att det går ju upp och ner. Det gör ju det för de flesta. Men jag har ju extremt dålig hälsa då, som de flesta av er vet redan. Jag har ju en hel del allergier. Jag får ju värk i kroppen ganska ofta. Och sen så har jag en hel del sjukdomar som plågar mig emellanåt. Men den här vloggen blir nog förmodligen ganska kort för att jag kommer bara visa hur en vanlig fredag ser ut liksom. Och då brukar jag inte göra supermycket när det är en helt vanlig fredag. Då brukar jag mest ha den här fredagstiden med personalen och sen brukar jag mest vara hemma om det inte är något ärende, någonting jag behöver göra eller sådär. Så att det kommer ju inte hända supermycket, så därför så kommer förmodligen vloggen bli lite kortare än vanligt. Men jag hoppas att det är okej. Vloggar är till för att man ska visa sitt liv. Så att mitt liv är inte alltid jätteintressant alla gånger. Så att, men jag tycker det är kul att vlogga. Så att tänkte jag göra det en gång till den här veckan.
Ja, syns om en stund sen när personalen har kommit. Nu är klockan 1 och nu kom precis min personal här, så nu ska vi se. Hej! Ah, fin du är i håret! Du kan ta några påsar där. Det är 4 påsar. Ja. Det är plast, metall och papper. Mm. Så. Och har du också jeans på dig? Ja, du kommer direkt hemifrån eller? Nej, jag kommer från jobbet. Jaha, varför har du inte jobbkläder på dig då? Jag slutar efter det här passet. Jaha, då förstår jag. Ja, sorry, jag kopplar inte riktigt. Ja. Okej. Men gå ut och vänta för mig då, så kommer jag. Ja. Så ska jag bara ta på mig skorna. Oh, hjälp. Kan du bara ta dem här under tiden bara medan jag finner bara så tar jag dem sen. Ja. Jag tar dem strax. Sätter på mig jackan också bara. Ja, det är mycket nu här. Så, nu är vi på väg till återvinning. Oj, fick du upp den eller? Hinda hade lite svårt att få upp porten. Ja, det är lite seg den dörren. Det ja, var ju tur det då. Ja. Som ni ser så är det strålande sol, men det är inte supervarmt idag. Men det är 12-13 kanske. Någonting sånt. Mm. Jag tror att det inte regnar i alla fall, för att papperspåsar brukar inte gilla att bli blöta. Eller nej. Nej, de går ju sönder då. Så det är i alla fall, det är ganska viktigt ändå att det är sol när vi går tåtingen, så att jag har speciella påsar till sånt där, så att går de sönder så blir det blir lite jobbigt att hålla på och fixa nya hela tiden. Ja. Eller det kan bli lite jobbigt i längden om man säger så. Och sen när vi kommer hem igen till mig, då ska Hinda hjälpa mig med disken och sen ska vi spela lite. Vi får nog ta 4 i rad idag eftersom vi har inte lika mycket tid som i tisdags, du vet. Men det kommer bra. Ja. Så. Ja. Nu fick ni se Hinda i alla fall för första gången. Hon är jättesnäll. De flesta i min personal är väldigt snälla och omtänksamma. Väldigt mån om oss. Tar väl hand om oss och så. Så till så att vi får hjälp med det vi behöver hjälp med. Och så. Det kan vara lite allt möjligt. Det kan vara matlagning. Det kan vara åt återvinningen, det kan vara disk, det kan vara bäddning eller tvätt eller ja, sådana vanliga saker det, som ni alla, alla gör liksom. Men det är att vi som har funktionsnedsättning, vi har lite svårt med sådana grejer, så att så därför behöver vi ibland hjälp med sånt. Så det är inte lika självklart att vi gör sånt på egen hand, så att säga. Som det kanske är för många andra, eller hur, Hinda? Ja. Nu ska vi kanske kan finna en spela sen. Nu har vi kommit in och nu diskar Hinda. Så, därför är det lite stökigt här i köket, men det blir bättre om en stund. Tycker du att det var kallt ute? Ja, lite grann. Lite kyligt är det, eller hur, i luften? Ja, precis. Det är ju inte så där varmt som det var i onsdags. Nej. Det skulle bli 20-21 grader på måndag. Men det är som sagt, vissa, någon gång ibland så kan det vara väldigt varmt nu, men största värmen kommer från att komma i juli och augusti antagligen. Ja, så brukar det oftast vara. Ja, så är det. Det är ju en av de varmaste månaderna, ja, liksom. Här i Sverige i alla fall. Så är det så. Mm. Är det. Ja, Hinda är så flitig så. Ja, det är ni ju allihopa såklart. Men nu är det ju Hinda som är här så att. Ja. Tog du inte av dig jackan? Vad sa du? Tog du inte av dig jackan? Det här är mer som en jacka. Yes, jaha, ja, okej. Okay. Ja, sorry.
Jag trodde det var en vinterkläder, förstår du. Okej. Okay. Förstår jag. Tror jag. Som ni ser så är det inte supermycket disk. Och Hinda är ganska snabb också. Eller hur, visst är du? Jag har högst att jag försöker. Ja. Jag tycker du är rätt så effektiv av dig. Tack. Mm. Och det är 4 rad vi tänkte spela när hon är klar med disken. Jag har lite olika 4 rad, men det här är den nyaste 4 rad som jag köpte för ett tag sedan. För att jag spelar så mycket spel så att spelen nöts liksom. Så flitigt. Visst berättade jag att det är mitt precis förra 4 rad, det hade jag nötit på så mycket så jag hade liksom nästan brustit. Det är liksom bara för att jag spelar så mycket spel, förstår du. Jag nöter på dem ganska snabbt. Men andra sidan, då betyder det ju bara, att jag älskar mina spel. Eller hur? Ja. Det ska man ju se som något bra. Använder jag i alla fall dem flitigt i alla fall. Så jag tänkte jag skulle förbereda spelet här. Nu håller jag på som sagt att förbereda spelet här. Innan jag väntar på att Hinda ska bli klar med disken. Jag har 3 stycken 4 raspel, men som sagt ett extremt gammalt sen det precis förra och som andra det är stort sett sönder och sen det här är då det senaste som vi använder mest nu. Så då är det själva spelplanen är grön och ena färgen är typ korall, andra färgen är blå. Hinda, är du klar med disken, eller? Säger du till när du är klar, då? Mm. Ja. Bra, bra, bra. Jaha. Bra, det är en spelmarkare. Där. Hur mycket har du kvar? Jag har 3 palmar kvar. Okej. Okay. Jag är snart klar. Det är faktiskt första gången som jag faktiskt filmar när jag spelar spel med personalen. Det har jag inte gjort förut. Men jag tänkte att vi skulle få se lite av det någon gång i alla fall. Mm. Vi spelar ju såklart andra spel också, men just nu så är det 4 rad som vi har mest tid med. Annars så spelar vi också ganska mycket Max Jatsu. Det här spelar jag väldigt mycket också med person. Men Linda är speciell för hon är väldigt öppen för förslag, vilket jag gillar. Hon tycker det är jättekul att spela mycket av mina andra spel också, som typ Bin och Fia med Knut. Tello spelade vi i tisdag, till exempel. Eller hur, Linda? Du är alltid öppen för förslag, du. Ja. Ja, det är det jag gillar med henne. Hon säger ja till det mesta. Så det är jättekul. Det är bra med personal som är så. Det är så positiv. Eller säger du? Du är en positiv tjej. Ja, precis. Ja, det är du. Ja, det är vi båda två. Och första gången som jag ser att hon faktiskt lägger ut syrmarknaden i sådana här köpsbara påsar. För att mina gamla 4 rad så har det inte varit så, men det är ändå bra att de ligger så här, för då kan de inte
åker runt så mycket i lådan när man förvarar spelet. Så jag ska klia lite. Ja. Jag har haft lite problem som sagt med pornografin. Jag hoppas att hon är så lugnt nu. Och sen när himlen var här så ska jag äta lunch. Och det blir en wok-lunch. Och det brukar det bestå av nudlar, tofu och bambuskockor och champignoner. Så här har jag alltid soja med att äta asiatisk mat. Kan jag inte vara utan att äta asiatisk mat? Det är jäkla tur att jag tycker om tofu och sånt där eftersom jag är vegetarian, så annars hade det blivit svårt för mig att leva som vegetarian, tror jag. Man behöver ju liksom alla alternativ som finns när det gäller mat. Nu är det cirka 40 minuter kvar av tiden med personalen. En del kvar att ta. Och ikväll ska jag fredagsmys och se på Fångarna på fortet som har säsongstart idag. Från 8 till 4. Ett av mina favoritprogram. Kom nu då, gumman. Så. Så. Varsågod och sitt. Nu ska vi spela. Jag kan börja här. Vi ser hur det går. Ibland går det väldigt snabbt när vi spelar det här. Och ibland så tar det faktiskt lite tid. Eller ja. Det är lite olika. Men det här är ett bra spel när man inte har så här supermycket tid på sig. Liksom. Precis. Så vi kan kalla det för snabbspel. Eller hur, Hina? Mm. Det är ju typ det. Det passar bra. Okej, vi lägger där. Jag vill upp mig fram. Annars vinner den andra väldigt lätt. Ja. Hina kan vara riktigt duktig faktiskt när hon spelar. Annars vinner hon väldigt fort. Vad ska jag säga? Oj, jag ska säga där. Någon gång ibland har det blivit oavgjort, men kanske inte nästan med dig Hinda, men jag har ju spelat med fler personer, då har det blivit oavgjort en eller två gånger faktiskt. Mm, det har blivit oavgjort på oss också. En gång kanske. Det händer, men det är väldigt sällsynt. Oftast vinner ju alltid någon liksom. Ja. Nu blir det klurigt här. Ja, nu kommer antingen du vinna eller jag vinna, tror jag. Jag ser båda har förberett här för en rad. Eller så blir det oavgjort. Mm. Nej, du kommer nog vinna nu, tror jag. Ja. Oj. Inte ute. Så. Ja, nu har du vunnit så sett. Ja. Nu vann Hinda! Grattis! Tack så mycket. Nu kommer hinna spela några gånger, för klockan är bara 13:30 och hon ska vara här till 2. Så det är ganska lugnt än så länge. Eller hur? Ja. Ja. Ingen stress. Oj. Man halkar på mig. Om man är varm om händerna, då blir det så här, jag får handsvett. Mm. Kan du börja, eller? Ja, har du några speciella planer i helgen då? Nej, inte riktigt.
Lilla? Ja. Ja, samma här. Jag brukar inte göra så supermycket här inne. Det är liksom min tid för återhämtning. Mm. Nu vann jag där! Oh, där, nu vann jag där. Det gick fort. Det gick fort, ja. Jag säger det, är ett snabbspel det här. Många omgångar tar inte mer än typ 3 minuter typ. Mm. Ja. Ja. Vi kan se så. Nu är klockan 22 och min personal Hinda gick lite tidigare än vanligt för att jag mår inte så himla bra. Jag har väldigt jobbigt med min astma just nu och pollenallergi, så att jag kände mig inte så social mot henne, så att därför så fick hon gå lite tidigare. Men det hände inte så jättemycket mer nu direkt så här, utan jag ska bara starta lunchen och sen ska jag bara ta det lugnt i stort sett och så och ha fredagsmysen ikväll. Så att det här var som en typisk vanlig fredag som sagt, som jag har. Och tycker ni om den här vloggen så tryck gärna tummen upp, kommentera något snällt här nedanför. Tack så mycket för att ni tittade och glöm inte att sprid kärlek och inte hat, och tryck på notisklockan så får ni en notifikation varje gång jag lägger upp en ny video på min YouTube-kanal, så ni inte missar något roligt och intressant. Fortsätt gärna hålla avstånd så att det händer något ofta. Eller ta handsprit om det inte är möjligt så att det händer. Jag tycker det är fortfarande väldigt viktigt att man bryr sig om sånt. Och ni får gärna följa mig även på Instagram och TikTok. Där uppdaterar jag relativt ofta. Och här på YouTube uppdaterar jag varje vecka. Så syns vi i nästa video. Ha det så bra. Sköt om er. Hej då.